här med Kristina Olsson som är banläggare för Ultra SM 2015. Vi har ju varit ute och testat banorna, så jag tycker vi tar oss en liten titt på de bilderna samtidigt som du skulle kunna berätta lite om både terrängen men även hur du har tänkt som banläggare. Jo, det är så att man startar gemensamt och ger sig ut på ett område där det är blandskog som är ockuperat. Och sen så gafflas det och sen kör man vidare ut på ett slutningsterräng också. Ganska öppen skog, men man får hålla i kompassen och inte glida ner för mycket på slutningen. Och sen så vidare in i ett mer tätare område där det gafflas igen. Och på slutändan så kommer man in på arenan och stämplar vid en publikkontroll. Där man också varvar och sen går ut i ett väldigt detaljrikt och svårt område. Där gäller det att man har kraft kvar till att fokusera och orka upp och ner dessa små kuperade kullarna.